tillbaka i spel igen, Rickard Wallin. Det har gått fort. Korrekt. Vad har du gjort bra rehab, eller varför har det gått fortare än förväntat? Ja, alltså det är svårt att svara på hur den här skadan lite skulle kännas på isen. Den är fortfarande inte läkt helt då, men med ett bra skydd och ja, bra liksom rehabträning som du säger, så är det ingen fara för att den ska slås upp. Utan, det är bara att köra eftersom det inte gör ont enligt doktorn, och det är det jag behöver veta. Jag har känt att det liksom känns helt okej hela tiden, men man vill samtidigt inte säga någonting förrän man står här och liksom har blivit uttagen till match och fått klartecken på doktorn. Och nu har jag fått det och får åka med bussen i alla fall, så det ska bli jättekul. Den hämmar är inte alls längre skadad alltså? Nej, alltså, så länge jag har knäskyddet på så kan det inte hända någonting. Men just den skadan då, jag menar, får man en smäll så blir man ju skadad oavsett, men just den här skadan ska vara liksom helt isolerad då, så det känns ju skönt att veta att man kan gå in här. Det enda man är riktigt osäker på nu, det är ju formen liksom. Matchtempot försvinner rätt så snabbt, men jag vill tillbaka in det så snabbt som möjligt och kunna vara med och försöka hjälpa laget så mycket jag kan. Du såg förra matchen i kostym från läktaren, känslan efter den? Nej, jag var lika frustrerad som killarna där inne. Det var en sån här match som det studsade lite fel, och ju mer man försöker det så liksom tyngre går det nästan. Men sådana matcher händer, och det här laget har visat att vi kan komma tillbaka från svåra situationer förut. Det ska bli jättekul att få åka upp till Gävle och möta Brynäs igen. Regerande svenska mästarna, så det är härligt händelska för oss alla att åka upp och försöka knäppa en match till det. Det låter bra. Vi och fansen önskar dig välkommen tillbaka. Tack så mycket.